Hej. Idag ska jag prata om mobbning. Och, eller rättare sagt, den mobbningen jag utsattes för när jag var liten och gick i skolan. Flingan kanske vill vara med. Vill du det? Jag tror inte det. Ibland när jag går ut i skogen så brukar han vilja följa med och säga sitt. Men det här kommer han nog inte göra idag. När jag var liten och gick i skolan, framför allt i högstadiet, så blev jag utsatt för det som man kallar för mobbning. Ibland var det fysiskt och ibland var det psykiskt. Och varför det var så, det vet inte jag. När jag började i ettan så kom vi från en annan liten by, jag och min familj. Min pappa och mamma hade någon typ av kulturellt kapital. De jobbade med böcker i en by där ingen annan gjorde det. Min familj var inte skogsbrukare eller bönder som många var i byn där vi flyttade. Men jag vet faktiskt inte, jag brukar fundera över varför det blev som det blev. Och jag vet faktiskt inte varför det blev som det blev. Det började första klass, blev som allra värst i 7, 8, 9. Högstadiet är de åren där jag verkligen kallar det jag utsattes för mobbning. Det är grumligare i låg- och mellanstadiet. Jag var snäll, jag var blyg, jag var nyfiken, jag var liten till växten. Jag var kort och blyg och så. Och det är klart att det var väl lätt då kanske att manövrera mig på olika sätt. Anledningen till att jag berättar det här är för att jag får många frågor om det. Många vill att jag ska prata om de här åren. Och jag har ju också gjort det, kan man ju säga, ganska mycket. I min egen pjäs, Henrik en Tönt, som jag spelade i väldigt många år. Och som faktiskt finns här på YouTube också. Men också i massa olika sammanhang. I debatter och diskussioner om mobbning och vad mobbning innebär och gör med en människa. Jag har känt mig, ända sedan jag var liten har jag känt mig ensam. Jag har känt mig utanför den stora gruppen. Om den stora gruppen går åt ett håll så är jag satelliten som liksom går utanför. Hej flingan, kom! Kom! Ja, kom hit, vill du? Jag pratade om mobbning. Kom! Ja, kom! Kom! Satelliten, det var jag. Och jag har funderat mycket över det. Om det var det som gjorde, som födde den här ensamheten som jag bär. För att nu mår jag ju bra. Nu är jag lycklig. Jag är glad. Jag är stor. Och det är inte synd om mig. Men någonstans i mig bor det en djup, djup känsla av ensamhet och utanförskap, och den blir jag inte av med. Den försvinner inte. Och varför är det så? Det kanske är ett mysterium som jag aldrig kommer att få svar på. Han tycker det är jobbigt med isen här. Jag vill inte att du ska tycka synd om mig. Det här är inget snyft. Snarare tvärtom. Därför att jag tänker så här. Det som ensamheten gör med mig idag är att det ger mig en känsla av att jag är oantastbar på ett visst plan. Det blir man tvungen till när man känner att man har någonting som fattas en. Då blir man tvungen att bygga som en borg på insidan. Och den borgen är jag paradoxalt nog glad över. Trots att anledningen till att den finns där är för att det begicks ett brott mot mig. När jag var liten. Det är konstigt. Jag kan känna både sorg och glädje över det som hände. På något konstigt sätt. Jag är stark. Det är någon hemma här inne i mig.
Och det är det för att jag blev tvungen att befolka mig själv med något under de där åren. Samtidigt är det tomt här inne också. Det är ett hål här inne som aldrig går att täppa igen. Som de här andra barnen grävde i mig när jag var liten. Och nu kommer vi fram till slutsatsen som jag då ville lämna er med här. Det finns ingen kamp som är större och viktigare än kampen för det egna jaget. Och det finns inte ett fall i världshistorien där någon som har sagt att någon annan är skit, inte är värd någonting, är ful, är fel, är avvikande, har haft rätt. De har fel. De har fel i alla ordets bemärkelser. Kom nu, Flingan, nu går vi hem.